3063, le sekohunen, da har vi A her nå da. Bare med A. Da har vi 2x, er like med x, er der med 3. Og det minste er x her, den som er minst, så jeg skal gjøre den til 0, så subtrerer jeg både ledd med x, ikke med negativ x. Så har jeg 3 bare kvar der, den her er 0 nå, da har jeg x, da har jeg løst ekvasjonen. Jeg tittar på b. Så, b. 3x är lika med x är där med 16. Den är minst är den här. Och det är positivt så jag tar negativ x på båda leden. Den här är 0. Här är 2x är lika med 16. Dividerar jag det med 2. Med 2. X är lika med 8. Så jag tar c. Då har vi 5x är lika med 3x, är där med 10. Ser vi att det är 3x som är minst, så jag ska göra den till 0, så subtraherar jag båda led med 3x. Så får jag 2x är lika med, den här blir 0, 10. Dividerar vi båda led med 2, så har vi x är lika med 5. Så tittar på d. 7i är lika med 15 och därmed 2i. Den här som är minst just nu så drar jag båda led med 2i. Så har jag 5i är lika med, den här är 0. Så har jag 15. Då dividerar vi båda led med 5. Så har vi i är lika med